Thailand, semesterparadis för 250 000 svenskar varje år. Med sommar och sol, gästvänlighet och spännande kulturmöten. Ett myller av människor och intensiva upplevelser. Thailand har många ansikten. Här bor drygt 63 miljoner människor. 1 miljon är HIV-smittad eller har AIDS. Av dem är 200 000 kvinnor. HIV-AIDS drabbar världens kvinnor oresonligt och hårt. Det är kvinnorna som i ökad utsträckning smittas och det är kvinnorna som bär de tyngsta bördorna i epidemins spår. Detta är Mali. Hon bor nära gränsen till Burma och Laos, nära den gyllene triangeln. Mali har två barn, 9-årige sonen Sutipon som är fullt frisk och dottern Lek som föddes HIV-positiv och som nu är 5 år gammal. För 4 år sedan blev Mali änka. Hennes man dog i AIDS. Och vid det laget visste Mali att också hon var smittad. Smittad av sin egen man. Hon hade misstänkt att mannen var otrogen när han reste runt i landet och arbetade på olika byggarbetsplatser. Mali testades för HIV när hon väntade deras andra barn. Jag blev så ledsen när jag fick beskedet att jag var HIV-positiv. Jag grät och jag visste att jag skulle dö. Men jag blev arg också. Jag kände mig lurad. Tyckte att min man hade svikit mig. Sen tänkte jag att jag är ju inte ensam om detta. Det är många kvinnor som drabbas på samma sätt. Då kändes det lite lättare. Idag bor Mali i mannens hemby. Byborna vet att hon har AIDS. Men de har ändå hjälpt henne att bygga det enkla huset. När min man dog visste alla i byn att det var i AIDS. Min son blev mobbad i skolan. Det var han som drabbades. Det finns föräldrar i byn som inte låter sina barn leka med mina. Min son kom hem och berättade att de andra barnen tog avstånd från honom. Det var då jag förstod. Föräldrarna till de barn som mobbade Sutipon var inte heller med och hjälpte till att bygga mitt hus. Så jag vet vad folk tänker om oss här i byn. För en tid sedan började HIV-viruset göra sig påmint. Mali blev mycket svag. Hon kunde inte äta och hon fick svåra hudutslag. Ända sedan jag var gravid med min dotter har jag ätit stärkande örtmediciner. Men för 3 månader sedan orkade inte kroppen längre. Jag gick till sjukhuset och fick en medicin som ska hejda sjukdomen, bromsmedicin. Jag får den gratis och läkaren säger att jag ska äta den punktligt 2 gånger om dagen, klockan 8 på morgonen och klockan 8 på kvällen, resten av mitt liv. Mitt i allt det som är omänskligt och svårt har Mali hittat både mening och livsglädje. Jag är så glad att jag har fått lära känna Gud. Det har hjälpt mig mycket. Om jag inte hade lärt känna honom hade jag nog inte överlevt detta. När det har varit riktigt svårt har barnen och jag kunnat be. Och vi har upplevt att Gud har hjälpt oss just när det gjort som värst ont. Jag vet ju att jag kan överlämna alla mina bekymmer till Gud. Bara det känns tryggt. Gemenskapen med andra HIV-smittade och AIDS-sjuka kvinnor är viktig för Mali. Varje tisdag samlas de för att stötta och avlasta varandra. Och mitt i det som är svårt, det som alla delar, andas hela kvinnogruppen glädje, styrka och framtidshopp. Temat för dagen är, vad ska vi göra med resten av våra liv? Kvinnorna, som alla har AIDS, har fått livet tillbaka tack vare bromsmedicinerna. Hur länge det livet varar, det vet ingen. Men att de extra åren innebär möjligheter, det är de alla överens om. Möjligheter att se barnen växa upp. Möjligheter att förmedla hopp till andra. Kvinnogruppen drivs av den lokala kyrkan i byn Lop Batun.
och några av kvinnorna i gruppen utgör kyrkans hembesöksteam. Moi tillhör teamet. När min man tog sig en ny hustru och sedan dog fick jag veta att han var smittad. Att jag var sjuk spred sig snabbt till barnens skola och barnen stöttes bort. Hela livet blev ett enda stort mörker. Idag ser Moi ljusare på tillvaron och hon besöker och hjälper andra svårt drabbade kvinnor i avlägsna byar. HIV/AIDS har undan för undan blivit en kvinnornas sjukdom. Allt fler kvinnor smittas och det är kvinnorna som ansvarar för vård och omsorg om de redan sjuka. Unga flickor tvingas sluta skolan för att hjälpa till med vården av sjuka familjemedlemmar. Och gamla mormödrar och farmödrar tvingas axla rollen som mamma på nytt. Brist på utbildning, brist på jämställdhet, information, hälsovård, mediciner. Allt detta gör kvinnan sårbar och i riskzonen för att drabbas av HIV/AIDS. HIV/AIDS ställer maktförhållanden på sin spets. Av de som är under 24 år och smittade är hela 2/3 kvinnor. Jag fick svåra biverkningar av bromsmedicinen. Hela min kropp vändes upp och ner. Jag fick huvudvärk och yrsel. Och jag mådde illa, kräktes och fick svåra diarréer. Så där är det för alla i början. Men idag mår jag bättre. Jag har lagt på mig och känner mig starkare. PMU Interlife arbetar med att förebygga HIV/AIDS genom projekt runt om i världen. I norra Thailand går stödet till skolhemmet Ban Chivit Mai. Här finns ett 70-tal barn som alla kommer från fattiga byar där de riskerar att säljas till prostitution i Bangkok. De riskerar att aldrig få varken utbildning eller möjlighet till ett människovärdigt liv. På Ban Chivit Mai får de vara barn, uppleva trygghet och vuxnas stöd. De får gå i skola och de förbereds för att kunna leva ett rikt och fullvärdigt liv. Du behövs i arbetet för att stoppa HIV/AIDS. Dina förböner, ditt engagemang, dina gåvor. Omkring 40 miljoner människor är HIV-smittade eller har AIDS i världen idag. Det är du och jag som avgör hur den världen ska se ut imorgon.